lite andfådd kan du bli. Snabba steg liksom en råtta. Är du redo? Klappa åtta. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Det är mål. Emol. Kan du ta en fråga? Okej, då tar vi det steget vidare. Jag tycker det roligaste är att få träffa andra människor som håller på med samma sak. Och så ja, skapa nya band och vänner och lära sig spela instrument. Man kan göra många olika saker. Det är inte bara att man spelar piano eller trummor eller gitarr. Man kan hålla på som jag och göra saker. Mycket att välja på vad man vill göra. Många olika orkestrar och grejer. Det är lätt att så här, träffa folk och lära känna nya personer för att man ser dem typ varenda vecka. Så får man spela musik. Det är kul. Mm.